tavlan. Okej, Nicole. Inte så mycket att stå och vänta på helt enkelt, utan vi kör. Vi börjar med inkomstsidan. 11 200 kronor. Boende 3 700 varje månad. Sen går vi vidare. Mat 6 100 kronor. Och vidare till transporter. Det här är en väldigt snabb kategori eftersom du har ju 2 privatchaufförer. Så noll och ingenting, men mycket gratis åka. Okej, kläder 1 500 kronor. Vad tjade det? Sen spararna brukar ju vara nollat. Men du har ju faktiskt lite sparande. Så vi kikar på snittet det senaste året så är det 200 i månaden. Ja. Okej, så har vi övriga kostnader. Barnomsorg, barnförsäkring, telefonabonnemang, djursjukhuset, över shopping, teknik, inredning. Och sen har vi då nya. De sakerna tillsammans, vad tror du att du kommer landa på? 11 000. 14 000 kronor. What? Are you serious? Mm. Och då kommer vi till sista kategorin lån här som du själv fattar inte är nollad. Och du har 16 olika konsumtionskrediter och skulder och de här kostar dig 12 900 kronor varje månad. Och det här är ju pengar som du förstås inte har märkt av. För det är ju bland annat pappa då som är inne och betalar i det här träsket av skulder. Så om du tittar på tavlan och du ser de här utgifterna, hur mycket tror du att det här är? 30 000. Testa, räkna. Jag tror det är 38 400. Stämmer. Och så 11 och 2 in, det betyder att det här går inte ihop. 27 200 kronor för lite varje månad. Att jag går back 27 000, det är ju liksom helt ofattbart egentligen. Att jag inte har sett det innan. Det är bara sjukt. Det måste ju väcka en väckarklocka hos dig. Ja, du behöver göra en förändring, eller hur? Bra, men då tycker jag att vi sätter oss ner och snackar om hur den förändringen ska se ut.